tidig frukost. Men det är gött, det är i alla fall solsken. Eller tidig, men strax efter 7. Det drar vi snart. Ja. Trom. .15 kommer vi iväg. Efter en tältnatt i Bjärka. Bara vända här eller ställa oss i huset. Det bästa med semester är ju att man har tid på sig och kan göra såna här spontanstopp. Laxforsen här hade vi ingen aning om att den fanns en gång, men vackert på det. Mitt visir gick sönder. Eller det släppte i alla fall. Hoppas att vi kan få till det här. Fikapaus. Glenn hittade läppsor. Kanel och socker. Och det här är platsen. Om man inte har så himla upphetsande körning så är det trevligt med god fika i alla fall. Men det var väl helt okej nu? Ja.
eller femte. Eller sjätte kanske. Ja, många vägarbeten blir det. Till hojen och till oss, tror vi. Är det macken där borta, alltså, den stortanken där? Är det nog? Lite lax. Men idag. Vi snåsar krova. Mätta och goa och fulltankade hojar, så fortsätter vi en stund till på E6. Vi har lite olika åsikter. Jag tycker det är helt okej med alla utsikter och sådär på E6. Men vi ska en bit till, sen så ska vi köra mer småvägar på spår vi har gjort hemifrån. Då var det dags för dagens andra problem. Nu lät det som Marias hoj skulle gå sönder på riktigt. Men det visade sig vara kedjan som var helt torr, helt utan olja. Vi glömmer bort att smörja den där. Jag kör med kardan och Maria med kedja. Jag brukar reta henne rätt och skaffa en bättre hoj. Men lite rengöring och lite smörja så är vi igång igen. Vi får bara försöka komma ihåg att smörja. Det är lätt att komma ihåg det när vi kör så här långt och sitter och tittar på utsikt hela tiden. Ja, nu har vi mekat kedja, vi har mekat visir. Vi tappar Glenn brillorna. Ja, vad mer kan vi få ut av den här dagen då? Jag har i alla fall haft bra körning nu det sista när vi fick av från E6. Riktigt skoj. Men ja, det har varit lite mycket bök.
liten måsjävel flytta på det. Grus. Där gick den. Står och väntar på färja in till Trondheim. Jag har precis fått tag på en hytta som väntar på oss när vi kommer till andra sidan. Det ska bli rätt gott för vi är lite möre tror jag efter dagens körning. Och strapatser. Och strapatser. Det tog lite musten ur mig i alla fall. Ja, men jag känner det nu också. Nu är det nog. Det har varit både det ena och det andra. Men nu kan vi ta kaffe. Nu tar vi kaffe. Sista färjan kanske? Jag tänkte precis fråga dig. Kan det vara sista färjan det här? Ja, det tror jag det blir. Det borde det vara. Ja, det har blivit några stycken. Kälsta camping. Det är där vi ska bo i natt. Här kommer det någon. Var det Gustavsson? Ja. Jajamän. Hej! Tjena. Kylskåp och platta och våningssängar. Det blir nog bra. Idag bjuder köket på pulvermos, majs och Kycklingbitar. kycklingbitar. Ja.
Vi landade söder om Trondheim. Startade i morse i Bjerke, vid Bjerke camping. Bjerke. Söder om Mo i Rana. Mm. Körde lite E6 och så lite off. Ganska mycket E6. Mm. Vilket var enda alternativet till kustvägen som vi körde upp. Så vi ville se något annat. 51 mil blev det idag. Inklusive lite strapatser på vägen.